0-1 hemma mot Syrianska. Vad säger man efter en sån här match, Tom Paul? Ja, man är rätt less på det så här minuterna efter matchen. Det var tyvärr en sån match som vi drabbas av ibland och som alla lag drabbas ibland. Vi var lite för blodfattiga, andefattiga och förmådde liksom inte att själv prägla matchen med ett bra passningsspel, ett bra inläggsspel, ett aggressivt beteende i straffområdet, ett aggressivt återtagande. Och släpper till 1-0 och sen visste man att det här skulle bli en kväll som där vi fick kriga väldigt mycket. Du nämnde passningsspelet som såg väldigt, väldigt bra ut senast hemma mot Elfsborg. Var tog det vägen? Ja, det vet jag inte var det tog vägen, men det hakar upp sig och det är lite för dålig kvalitet. Det är inte dåligt direkt, för jag tycker nog att vi i det allmänna broderandet på plan fanns där, men alltså vi fick inte tryck på dem i någon fas egentligen. Lite i andra halvlek, sen tappar vi tålamodet och börjar slå in en massa meningslösa tidiga bollar i straffområdet som vi inte kunde jobba på, utan skulle såklart fortsätta och malt på och försökte komma runt och ha tålamod och försöka få in, vara ännu tuffare och rejälare i straffområdet med våra spelare. 0-1-målet är ju självklart en väldigt stor bidragande faktor till förlusten. Vad säger du om det? Ja, det var ju ett mål som vi var lite rädda för, att vi visste ju den här Dinko Fedic var väldigt stor och väldigt tung, och vi sa faktiskt innan att håll honom, släpp hellre duellerna till honom och ta honom senare, för att han är så pass stor så att det är svårt att vinna nickdueller och han täcker bollen bra. Så vi går bort oss lite grann där, det får man ju se, det vet vi, och så det var ett försvarsmisstag. Förra året plockade vi bara 3 poäng av 12 möjliga mot de två lagen som åkte ur i form av Brommapojken och Åtvidaberg. Förlust hemma här mot Syrianska som låg i botten innan matchen. Varför är det så här? Vi har tydligen svårt att driva matcher mot lågt stående försvar. Där det är trångt och där det är kvaliteter i passningsspel, där måste man ha tålamod och rörelse och kvalitet i inlägg. Sen tycker jag också att vi är för passiva i vårt återtagsspel. Det är liksom det som fotbollen går framåt, så är det spelarna också efter match. Fotbollen går framåt hela tiden, planerna blir bättre och bättre. Spel blir snabbare och snabbare, och ska vi hänga med i den utvecklingen så måste vi ett, ha ett eget passningsspel som biter, som klarar. Och två, måste vi bli betydligt aggressiva när vi tappar bollen så vi kan ta tillbaka den igen. Alltså, så blir det för mycket spel på egen planhalva, och i en sån här match så blir det inget omställningsspel och kontringsspel för vår del, därför de flyttar inte upp dem. När de väl vinner boll så håller de in, vågar de hålla i den, och när de får chans att kontra gör de det. Så att det bästa sättet att stoppa kontring, som vi också hade pratat om innan, alltså gå dit direkt, ta tillbaka bollen så fort du har chans. Tyvärr gör vi inte det riktigt helhjärtat. Till sist då, vad finns att ta med sig från den här matchen? Nej, men vi kan ta med oss detta att vi tog 4 poäng på de sista 3 matcherna. Det var faktiskt vad jag hade hoppats vi skulle göra, för jag visste att Elfsborg hemma skulle normalt sett bli en svår match. Göteborg borta skulle bli en svår match. Syrianska hemma, om vi hade tappat poäng innan, tror jag det hade varit en annan affär. Det där, alltså, segrar och förluster, det tar ut varandra lite grann. Och det är ett rätt mycket mentalt spel också. Jag hade lite flyt mot Göteborg, det är 4 dagar sedan vi tömde oss rejält. Och vi kom inte upp riktigt i nivå idag, det är bara att konstatera. Kändes det som att det skulle kunna komma en liten formsvacka idag? Ja, jag hade ju inte velat tro det, och jag trodde inte innan heller, för jag tyckte det kändes ganska bra på träningen, så jag är ganska pigg ut och ganska bra gensvar innan matchen, men som sagt var matchbilden, vi kunde inte hantera matchbilden riktigt, och framförallt inte den stressen som blev efter att vi kom i underläge. Tack så mycket. Tack.